plåga. Jag är inte så cool. Inom mig brinner en låga. Jag mår inte så bra. Det är någonting som bränner. Skärgårdsdoktorn, hallå. God dag. Vad är det här jag känner? Det är så du mår inte bra. Jag har som klåda här. Undersök dig själv ett tag. Fröken ska nog snart bli bra. Vi har redan släppt. Allting är som upplagt för ett specialrecept. Doktor Sten, Sten. Jag kommer. Doktor Sten. Jag ska bara ta med tröjan här.